Hej, Roland, arkivexperten här. Idag hade jag tänkt att demonstrera ett mycket populärt hängmappskåp, HS-104. Det finns i tre olika modeller, fyrlådigt, tre- och tvålådigt skåp. Utrustat med en vikbar nyckel, låsbart. Du kan vicka till nyckeln på det sättet. Det är ett ganska vanligt problem på kontor att man byter av nyckeln på sådana här skåp. Så här har man tillverkat en vikbar nyckel. Det är också vipsäkert i skåpen. Man kan dra ut en låda, men man kan aldrig dra ut två lådor. En låda i sänder. Så det är vipsäkert på det sättet. En låda rymmer cirka 120 mappar. Och då har vi räknat med att varje mapp tar ungefär 5 mm. Det är ganska normalt att räkna på det sättet. Vanliga A4 mappar. Eller folieformatmappar. Och för att ställa om det till folieformat, då finns det en linjal här inne som man flyttar ut och så får man rätt mått på det sättet. Det följer också med kilar till skåpet. Om det skulle visa sig att det står och vicka på golvet så kan man kila under skåpet så man får det stabilt. Det är också etiketthållare på varje låda så du kan märka upp vad du har i skåpet. Och så är det målat i en beige-vit färg så det pryder sin plats på kontoret. Välkommen med en beställning.